Han lånar mick, han spottar ut, du får tillbaks med fem. Han digger knasubstens, vad fan var hans gräns? Vi tar tag igen, ja, ja, SM. Kickar så det känns precis som vi. Konstruktiv kritik, tar initiativ. Rim förbis publik och jag skapar musik. Blätter rap på hög nivå, det låter som vi. Fan, jag känner igen dem där. Självklart, du gör. Vet ungefär vilka de är. Skitrakt och hög, vi släppte en skiva. Fick ett antal mer, fick en där, sålt en del. Och resten gavs bort till er. Men ett par exemplar till dina vänner med. Känner du till någon hemmafest? Visst vi hänger med. För efterfesten är det efterfesten. Om vi inte hittar någon, följ bara efter resten. Oh, för vi är tillbaks igen. Fortfarande på samma plats. Och inget har förändrats än. Så vi drar nog ingenstans. För vi är tillbaks igen. Fortfarande på samma plats. Och inget har förändrats än. Vi kom just hit, så inget drar än. Och släpptes just in, direkt i baren. Plåtsall, missförstånd och lite tjafs med vakten. Och med vin springande ganska sent på natten. Något kvar från sist. Självklart kompis, häller upp. Ja visst, inga problem. Fett skjut, alls är det par bärs tillsammans med par pärs. Elgade showen mjuk med en åtta bars bärs. Ej, och ett annorlunda tankesätt. Och ett klunk, jag backar rätt i barrunden. Halsade med skosulle, andedräkt. Men håll upp och vänta med.